Svensson ut och Mobeck nickar in bollen mot det här. En hård skruv från Johan Larsson och en Mobeck som är stark där på bortre stolpen. Prodell gör ju det akrobatiskt och så när lyckas hålla den där under ribban också. Det är för Norrköping. Och är nu tillbaka i spel igen för IFK Norrköping. Johan Larsson. Passningen går in framåt Prodell. Prodell, Rodén skjuter i mål. Och 10 minuter tog det för Elfsborg att få. Fint förspel av Prodell, även om han nog gärna hade velat haft den där med sig själv på första touchen och satt den i första stolpen. Så över till deras förmåga. Titta vad man överbelastar ytan framför mittbackar. En dålig touch av Prodell, men släpper den ändå. Och sen Rodén, som ju sin vana trogen. Han är alltid inne i straffområdet när bollen kommer in där. Och också ett mycket, mycket vackert avslut, Rodén. Här kommer bollen fram emot Emil Kujovic och det är ett kanonläge för Emil Kujovic. Ja, det är det verkligen och ett... Man går på skott. Spelar in bollen också och det är straffel. In där, upptäcker den för sent och jag tror faktiskt han går stenhårt mot den där bollen. Men tar ju Hedlunds ben på vägen så att straffen känns också helt solklar. Ja, straff Simon Hedlund omkull. De som gjorde mål på straff. Han kliver fram för att skjuta den här straffen mot David Mitov Nilsson. Och han räddar, men han gör mål på returen. Där måste Norrköpingsspelaren vara mycket, mycket mer hungriga. Ja, visst är det så. Samtidigt så har de ett par. Och då hade man kanske kunde starta Johan på returen där, men... Ja, missa en gång, men returen sitter... Det är säkert i nät. Givetvis kul för Johan Larsson. Johan Larsson. Hedlund. Oj, mål! Det är godkänt. Det är nog Prodell som styr den bollen i mål fram till 3-0 för Elfsborg. Jag är kvar lite grann efter den där hörnan. Mitov Nilsson som igen är fram ute och avvärjer på ett bra sätt. Boxar den tyvärr rakt ut den här gången och en... Mobeck som får ordning på grejerna och lyckas styra den där i mål. Ja, det är omöjligt att ta den bollen för David Mitov Nilsson. Ja, riktigt snyggt mål. Känslan av att de hade lite häng där spelmässigt och sen kommer man ut och så punkterar man det hela genom Johan Larsson. På egen straffretur då och sen 3-0 målet så kändes det klart. Och, en fullt rättvis seger om man ser till hela matchen kan jag tycka.